Tja och välkommen till Hjälbys, Sven här. Detta Lucia 2020. Det är väldigt grått där ute. Men det gör inte så mycket. För man tänker då Lucia, det blir ljus, det blir pepparkakor, det blir glögg. Ja, här står jag och avnjuter mitt morgonkaffe, äter en god pepparkaka. Och vad ska man då hitta på en sån här dag som idag, Lucia? Jag tänkte göra inlagd sill lite längre fram idag. Det lär inte hända så mycket mer, tror jag, i det här julavsnittet. Lucia, det blir ingen utflykt. Ja, det är ju 100% grått ute och ingenting kul att hitta på. Så det blir i köket idag. Det har blivit dags att göra lagen till den inlagda sillen. Man behöver en kastrull. Vatten. Ättika. Och strösocker. Ja, mängder sånt kommer stå beskrivningen ner till. Det är 2-3 lag. Den ska ju värmas upp så sockret smälter och sen ska den kylas ner och ställas åt sidan. Nu gör jag lag till 2 burkar sill. Lagen ska inte alls koka på något sätt i världen. Den ska bara precis värmas upp när man ser att sockret har försvunnit och smält helt och hållit i grytan. Då släcker man plattan. Och så drar man av kastrullen från plattan och låter den stå sen en timme, 2, så att den får kylas ner. Jag vill önska alla en riktigt trevlig Lucia. Det är ju trots allt den tredje advent. Lite rött glöt i glaset. Ja, är det istället för glögg. Och så ska vi tända det tredje ljuset som man gör den tredje advent. Ja, nu är det inte många dagar kvar till julafton. Typ 1,5 vecka. Det går väldigt snabbt det här. Och jag ska fortsätta med julsillen som jag håller på med. Det ska då bli en vodkasill och en klassisk löksill. Då har det blivit dags att göra julsillen 2 sorter. Jag tänkte börja med att göra vodkasillen. Helt vanlig vodka. Det här, ja, till den här lilla burken är ungefär 1/2 deciliter. Det kommer ge en otroligt fin karaktär. I med lite gurka. Dill, sill, och sen varvar vi med lite gurka och dill och mera sill. Och sen på med lagen som jag gjorde 1, 2, 3. Och så lägger vi lite dill på toppen. Första sillen klar, väldigt snabbt och enkelt. Den funkar även till midsommar, den här, tanken på att det är vodka i det. Ja, nu ska du inte dricka spadet, det är väldigt dumt. Löksill, ja, den ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Jag tar en lite större burk till den. Så jag tänkte börja med att hälla i senapsfrö. Gula senapsfrö. Och i med lite rödlök, purjolök,
ett lagerblad, lite lagerblad, alla kryddnejlikor och kryddpeppar och nejlikor är det. Och så några morötter och sen fyller jag på med sill, lite mera lök. Ja, det är bara varva på. Purjon är lite mildare än rödlöken. Och bra mycket mildare. Rödlöken är bra mycket sötare än gullöken. Och så på med lagen 1, 2, 3. Ja, då är sillen klar. Här har vi då den första sillen, vodkasillen. Ja, det är ju gurka och dill med 1, 2, 3 lag. Och sen har vi löksillen. Den stora klassiken man har på julbordet, även midsommarbordet har man det på. Nu är det jul, det handlar om denna gången. Också med 1, 2, 3 lag. Och så finns det köpa färdiga sillfiléer från Abbas i kyldisken för att göra sin egen julsill. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerat er att göra er egen julsill. Det är ju liksom en vecka kvar, lite till får ni ha det. Tja!